Tjena, sitter här nu med Konas Hey Hey Trail 2016 årsmodell. Jag har precis varit ute på en liten testtur. Provat hojen. Fan vad soligt det var. 120 mm dämpning fram, 100 bak. Den här har Shimano Dior drivlina, Shimano Dior bromsar, Dior grupp. Dior nav på BTB-fälgar, starka hjul, funkar till stigcykling, gröv stigcykling, lätt utförcykling, grusväg, cykelvasan. Det här är egentligen i mitt tycke en optimal stigcykel.